Man är ju väldigt skör som nybliven förälder framförallt. Och får panik över bara tanken på att barn, så små barn framförallt, kan fara illa. Och därför känns det såklart jätteviktigt att BVC frågar, även om det är jobbigt att tänka på och prata om. Barn som upplever våld i hemmet påverkas på väldigt många olika sätt. Dels så påverkas de ju i hur de mår för stunden. De blir väldigt skrämda och väldigt rädda. Även fast det kanske ser ut som de sover eller att de inte upplever våld. Små barn, liksom vi vuxna, är väldigt känsliga för stämningar och vad som händer. Så vi ser att de påverkas i hur de mår på kort sikt. Men vi ser också tyvärr allt för mycket att det påverkar hälsan på lång sikt. Hur man mår både fysiskt och psykiskt senare i livet när man blir vuxen. När bebisen är nyfödd så gör vi alltid ett hembesök från BVC. Då informerar vi om vad våld mot barn är för någonting och vilka konsekvenser det kan få för ett barn att växa upp i ett hem där det förekommer våld och mycket bråk och så. Och sen bjuds varje förälder in till ett enskilt samtal på BVC. Och i samband med det samtalet så ställer vi 3 rutinfrågor. Trots att det är frivilligt att komma till oss på BVC så kommer de allra flesta hit ändå. Och det här ger oss en unik möjlighet att upptäcka våldsutsatthet hos barn och föräldrar och våra familjer. När man tänker på det, när vi börjar prata om det, så känns det ju som våld mot barn är ett väldigt tungt ämne. Att det är svårt att prata om, att det är känsligt att prata om. Men samtidigt så ser vi att det finns väldigt mycket hopp i att prata om det, för att vi kan komma in tidigt och det kan verkligen göra skillnad för barns hälsa och mående eller för familjers hälsa och mående. På barn har varit en fantastisk upplevelse för mig. Och jag tycker väl att det känns tryggt att BVC ställa de här frågorna till alla föräldrar så att sånt fångas upp.